Ett. Två. Kör. De är i vägen samt på start nummer ett, Achilles CV. Där bakom följer nummer tre, Kajsas Piraya, som i sin rygg där bakom har fyra, Slätthans Ture. Längre ner har vi också fem, Matino. Där finns också sju, Peinarve Matro, som dock galopperar. Vi har där också sex, Orkan. Stor lucka till 18-20 startande nio, Pörjo. In i första sväng, Achilles CV främst. De jagar där bakifrån utspridda på sina volter med nummer tre, Kajsas Piraya, som andra. Som dock närmar sig ledande Achilles CV. Som tredje finns fyra, Slätthans Ture. Matino är uppe som fjärde. Där har vi Peinarve Matros, sex, Orkan. Fortfarande lucka till nio, Pörjo. När vi nu har de upp på rakan, då har nummer tre, Kajsas Piraya, fått närkontakt med ett Achilles CV upp på utsidan, pressar och sig förbi. När vi nu kommer upp till 500 meter, då har vi strax ny ledare, ser ut som. Vi har invändigt dock Achilles CV som stretar emot utvändigt Kajsas Piraya. Vi kommer upp till 500 meter, de har vi avverkat där på 2:19 på ledande Achilles CV. Pressas på utsidan, det gör nummer tre, Kajsas Piraya. Matino är uppe som tredje, Peinarve Matros är uppe som fjärde, femte. Där finns också fyra, Slätthans Ture. Längre ner också sex, Orkan, och nummer nio, Pörjo. När vi nu börjar slutvarvet så har vi tre, Kajsas Piraya, där framme. Achilles CV följer som andra. Upp nu som tredje, nummer fem, Matino. Peinarve Matros går bra uppe som fjärde. Vi har invändigt om den, nummer fyra, Slätthans Ture, närmar sig bakifrån. Det gör också sex, Orkan. Pörjo har fått bra snör på tassarna nu när vi har dem med 800 meter kvar, med Kajsas Piraya där framme. Ett Achilles CV närmar sig, gör fem, Matino. Vi har där Peinarve Matros, där finns också Orkan. Då har vi kort galopp längre ner, nio, Pörjo finner dock stilen. Vi har dem nu på den sista bortre långsidan upp till passering 1000 meter. Tre, Kajsas Piraya öppnar varvet för sin del på 2:10. Nummer 9, Pörjo med Linda Landin. När vi nu ska med 600 meter kvar. Matino nu uppe som andra, tredje. Vi har där också i spåren Peinarve Matros, Orkan. Där finns också med nummer fyra, Slätthans Ture. När vi nu strax ska in i slutsvängen. Leder gör nummer tre, Kajsas Piraya. Matino är uppe som andra. Vi har där bakom också i som tredje med Achilles CV. Vi har Peinarve Matros, vi har Orkan som nu vejs ut i tredje spår. När vi nu har dem i mitten av slutsvängen, Kajsas Piraya, Matino jagar där bakom. Vi har i spåren Peinarve Matros, där finns som tredje Achilles CV mellan hästar Orkan. När vi nu har upploppet kvar, leder gör tre, Kajsas Piraya, Matino jagar som andra. Vi har Peinarve Matros, det är tre hästar i bredd om tredje platsen i det här läget. Med 200 meter kvar, Kajsas Piraya. Telma Kvarnlöf har någon längd till godo till nummer 5, Matino. Det är för långt för de övriga för att blanda sig i segerstriden. Peinarve Matros är som tredje, men 100 meter kvar, det har ledaren Telma Kvarnlöf bakom sin egen nummer 3, Kajsas Piraya. Matino jagar där bakom som andra. Vi har Peinarve Matros, Orkan som slåss om tredje platsen. Men segran klar, nummer 3, Kajsas Piraya. Ja, då är Bergsåker, Polaris Bergsåker Wintertrot igång med ett ponnylopp som Telma Kvarnlöf alltså vann med, Kajsas Piraya. Det är klart att ponnyssarna skulle vara med den här dagen också, när det är en historisk dag på Bergsåker, när Wintertrot nu har sitt premiärår. Kommer Telma. Om du kommer hit till mig, Telma, och så tar du den där. Så säger jag grattis. Tack. Du, Kajsas Piraya, bara tre segrar tidigare i livet. Men det här såg ut som att det här var inget snack om saken. Ja, hon var jätteduktig. Hur tänkte du? Ni körde till ledningen, varvet kvar. Var det planerat på förhand? Ja,
Ja, jag vill väl komma fram så fort som möjligt. Var du orolig någon gång under slutrundan? Ja, det var jag. Det var du? Men över mål så var ni ändå ganska överlägsna. Ja. Från Östersund, Thelma Kvarnlöf, berätta lite grann om dig själv. Ja, jag har en ponny och så tränar jag lite storhästar. Ja, du blandar lite? Ja. Vad är roligast då? Jag tycker båda är roligt. Det är lika kul? Ja. Ja, vad kul. Och att vinna lopp, hur är det då? Det är jätteroligt. Det är det roligaste kanske? Ja. Ja, vad roligt. Vad händer nu? Det är ju en tidig säsongspremiär för ponnysen det här. Ja, hon ska väl starta igen när det finns lopp. Ja, det är bara att invänta att loppen kommer så är ni med. Ja. Låter bra det. Du, stort grattis till det här, Thelma. Och tack så mycket. Du blir ju historisk nu som den första segrarinnan i Polaris Bergsåker Winter Trot. Ja. Grattis.